soy, qué trabajo. Una pasada de tema. La justicia. Sí, voy a estudiar. Oh, ya me suscribí a la mesa. Har en bomb eller bomb här? Jag känner det på mig. Oh.
snacka om dålig tajming. Den kommer avbryta mig. Nej, vänta, sådär. Den har väldigt short cast time på sina grejer. Har jag märkt. Där. Och den kan inte göra någonting med sitt Venom. Aha. Men den kan få ihop så att jag har råd med en till spel. Det går ju fett. Men det verkar inte som det. Jag får slå den till döds. Jag trodde det skulle vara lite mer som mindre hack and slashigt, men mycket mer som Dust and Elysian Tale. Medan det är mer som ett gammalt RPG-spel blandat med väldigt intressant stil och story faktiskt. Eller storyn är väl sådär intressant än så länge, men jag uppskattar att det är en kvinnlig huvudkaraktär och att det liksom är så. Typ att den här gestern, som jag aldrig kommer ihåg vad den heter, är ute och letar efter att rädda sin bror liksom, istället för tvärtom, som det alltid är i typ narrativ överhuvudtaget, men framförallt tillspelsnarrativ. Och jag kan missvinna mig, men han som står där framför, han är inte på jakt efter sin fru, utan typ så här rädda folk överhuvudtaget. Kommer ifrån lite av den här, vad ska man säga, konstanta heterocentrismen i tv-spel. Och också typ sexismen i att män ska rädda kvinnor och kvinnor är bara hjälplösa på. Där vi räddade staden. En lille stad. Sing like a bird. Intressant att säga till någon som spelar en flöjt. Så, jag tänkte att det här får räcka för idag. Det är ändå en hel del som har gjorts och fixat, så att säga. Kanske starta nästa quest. Mest för att jag börjar bli trött och jag måste plugga in när jag ska sova. Och som jag sa tidigare, att jag vill inte göra en hel run-through på en och samma gång, för det vore ganska trist. Dels för min egen skull också, det är trist att titta på.
Tänker att det är roligare om det delas upp lite. Då är det frågan om... Ja, skill tree. Jag ska gå igenom här först. Äntligen, Starlight All. Den här har jag väntat på. Så. Så jag tänker mig att jag ska ta en liten paus från det här spelet och göra lite annat. Typ faktiskt plugga och göra lite sånt. Och sen så streamar jag väl det här igen. Typ så fort jag får chansen. Jag tyckte det var väldigt kul. Jag tyckte det var väldigt fint. Det var väldigt snyggt och väldigt så här, engagerande. Så jag slutar säga väldigt konstant. Ja. Typ så. Ja. Antagligen så blir det inom några dagar. Kanske på torsdag. Med lite tur. Torsdag eller lördag är väl mest aktuellt. För jag jobbar natt på fredag. Och jag kommer inte kunna imorgon. Men jag återkommer om det. Om det är någon som är intresserad. Tack och hej.